slammen står det storhövding. På den andra lappen storhövding. På den tredje lappen står det storhövding. Oj då. På den fjärde står det sista året. På den femte lappen står det ordet. På den sjätte står det sista ordet. Hygienen i matbutikerna, hälften har fått anmärkning. Hårdare regler och färre arbetslösa, nu minskar utbetalningarna från A-kassan. EM guld till Anna-Karin Kammerling på 50 meter fjäril. Och storbråket som skakar i Kanada, 8-åringar i slagsmål i hockeyrinken. God kväll. Vi börjar med förhandlingarna under FNs klimatmöte på Bali som avbröts nu i kväll svensk tid. Utan en överenskommelse. Ett slutdokument sägs vara nära om förhandlingarna fortsätter på övertid imorgon. Det sades att förhandlingarna närmade sig sitt slut under kvällen, men man nådde inte ända fram. Förhandlarna går nu in på övertid. Planen är att man imorgon bitti ska ha nått en överenskommelse. Stötestenen som återstår är fortfarande frågan om det ska finnas en bindande formulering i slutdokumentet om minskning av utsläppen av växthusgaser. USA vill istället ha frivilliga åtaganden.
they are serious issues. It's not wordsmithing. It's things that that go to the core, not only of climate change, but also of economic policy. FN-chefen Ban Ki-moon kommer nu att återvända till Bali för att sätta extra press på delegaterna om att enas kring ett slutdokument. Delegationerna håller natten på sig att ta ställning till ett kompromissförslag som tagits fram av värdlandet Indonesien. Det är inte det viktigaste med exakta siffror, men formuleringar som att utsläppen måste minska inom 7-8 år.